Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen lyckades vi reda ut att den hemliga aktiviteten på mordkvällen var planerad minst en vecka innan, eftersom både Hans Holmér och Säpochefen PGNS rekognoserat vid Dekorima och på Tunnelgatan in. Allt som hände på mordkvällen runt makarna Palme hörde alltså till den hemliga aktiviteten. Södermalmspiketen var alltså inte på åsen för att parkera om en privat bil, utan för att använda bilen för att hemligt övervaka mötet vid Dekorima. Vi redde även ut att biobesöket var planerat minst en vecka i förväg, då Mårten redan uppgivit det för vänner. Men framför allt fick vi mycket trovärdiga vittnesuppgifter på att Palmeutredningen förvanskat i princip alla uppgifter som ett vittne lämnade om en mycket relevant händelse på Klarabergsgatan. Vi fick där också en stor förståelse för att det var något mycket oväntat som hände i samband med skotten i korsningen Sveavägen och Tunnelgatan i vad som bara kan uppfattas som ett avtalat planerat möte som involverar landets statsminister. Men att i samband med skotten fick personer inblandade i kvällens planerade aktivitet lämna platsen chockade. Det här innebär att vi har 3 mycket stora och viktiga bitar kvar. Vem är det som paret avtalat träffar, helt oanande som riskerna, utanför Dekorima? Vem är den iskalla gärningsmannen som väntar i hörnet Sveavägen och Tunnelgatan vid avfasningen? Och vad var det som var så viktigt att fortsätta hemlighålla så att alla andra omständigheter var tvungna att städas bort, inklusive mördaren och övriga inblandade? Här står vi lite vid ett vägskäl. Normalt sett hade fokus självklart legat på att redovisa vilka de andra personerna var runt mordplatsen. Det blir mer visuellt tydligt och beskriver ett händelseförlopp på ett bättre sätt, som en utgångspunkt. Men det har under denna utredningsgång visat sig nästan vara helt omöjligt för andra personer att frigöra sig från tidigare uppfattningar och vedertagna sanningar utan att ens överväga alternativa förklaringar. Självklart är det mycket förståeligt med tanke på den massiva kritik som riktats mot Palmeutredningen genom åren och som ett stort antal journalister har dragit långtgående slutsatser kring. Slutsatsen att svenska poliser skulle ha planerat och mördat Sveriges statsminister på öppen gata en fredagskväll i februari. Många belägg för detta har denna serie redan redovisat märkligheter kring. Men måste märkligheterna verkligen ha med själva mordet att göra? Så bara därför kommer vi att börja med vad det var som var så viktigt att fortsätta hemlighålla, så när väl skotten föll förändrades allt. Så mycket så att händelserna innan, med det planerade biografbesöket paret gjorde, fick skrivas om i efterhand.
Men för att kunna gå vidare och om möjligt verkligen förstå att det handlar om 2 helt separata aktiviteter denna kväll behöver vi gräva vidare. Ta det igen med risk för att vara övertydlig. 2 separata händelser. Som förvisso involverade samma huvudperson, Olof Palme. För att verkligen förstå det behöver vi inse avgränsningen mellan händelserna. Den förklaringen får vi, helt enkelt, inifrån Säpo. Här behöver det verkligen understrykas. Det här är inte vilket vittnesmål som helst. Det är ett mycket trovärdigt vittne som har haft kontakt med en av de mest hängivna journalisterna, Lars Borgnäs. Lars skriver om händelsen i sin bok Olof Palmes sista steg och kallar vittnet Ylva G. Ylva arbetade vid tiden för mordet på Säpo. På måndagen efter mordet, alltså den 3 mars, var hon på sin arbetsplats i Säpos lokaler, på det våningsplan i polishuset på Kungsholmen, där bland annat Säpochefen hade sitt kontor. Hon såg att några män, förmodligen 3, befann sig inne i ett tjänsterum nära platsen där hon stod. De uppmärksammade inte att hon fanns i närheten. Från deras samtal där inne uppfattade hon plötsligt en replik som uttalades med eftertryck, så att den tydligt hördes ut i korridoren. Han blev inte skjuten som statsminister, han blev skjuten som privatperson. Uppmanar verkligen alla att köpa och läsa Lars bok om denna händelse. Trovärdigheten i beskrivningen av hur rädd Ylva var för att träffa personen som sagt detta och hur hon inte kunde sova för att hon känt att denna händelse måste vara viktig. Hur hon anklagade sig själv för att råkat höra det bara vittnar om att det är en äkta upplevelse och hur hon har lidit av att förstå hur avgörande det kan vara. Hon hörde av sig till Palmeutredningen efter något år efter Säpo-tiden och informerade om händelsen, men blev såklart aldrig kontaktad igen. Till slut vände hon sig till Lars och berättade om den. Men hon ville fortfarande inte uppge vem som sagt det, fast hon visste. Hon hade skrivit på ett papper i samband med anställningen på Säpo och ville inte, plikttroget, kliva över den gränsen, att berätta vem det var. Inte ens för sina egna döttrar hade hon berättat det. Att Lars till slut tar upp denna händelse i sin bok är fantastiskt, trots att han inte förstår hur viktigt det är. Det är skillnaden mot många andra som skrivit böcker om fallet. Samtidigt redovisar Lars sina tankegångar om vad det egentligen handlade om, och det är här det blir väldigt tydligt att Lars inte förstod vad som avsågs. Det här är utan tvekan en av de mest avgörande förklaringarna på vad som verkligen hände på mordkvällen. Det var nämligen så att det korta mötet, som Olof bokat med personen med blåa täckjackan, vid reklampelaren utanför Dekorima, var just det som var av helt privat natur. Det är det här som förklarar varför Lisbeth på sjukhuset uppger för sköterskan att det var Olof som ville gå förbi Dekorima. Det är därför Hans Holmér senare säger, vid något tillfälle, att det är offret som har valt själva mordplatsen. Det är rimligen därför Hans Holmér senare skriver i sin bok Tiebreak att Olof Palme skjutits i bakhåll på öppen gata. Så det som skreks på Säpo bara dagar efter mordet var ett helt rimligt och förstående, urskuldande påstående för att lasta över ansvaret för händelsen på offret själv, Olof Palme. Bara för att själv slippa ta ansvar för vad som hänt, nu när inte ens livvakterna var närvarande på grund av den hemliga aktiviteten. Det är ju med detta vi förstår hela bakgrunden till kvällen. Ett planerat biobesök, planerat minst en vecka i förväg. En promenad hemåt förbi Dekorima för att kort träffa en vän och överlämna något. Vi återkommer framöver till vem det var och vilka omständigheter som rör den personen. Det är såklart det som även är förklaringen till varför Mårten, som redan visste om aktiviteten på stan och möte vid Dekorima, fick uppdraget att hämta Olofs dagbok eller kalender hemma hos paret på väg till sjukhuset. Olof hade såklart helt naturligt skrivit upp mötet med sin vän i den och säkerligen kvällens aktivitet. Det här belägger även att Mårten tidigt var indragen i mörkläggningen.
Vilket såklart inte kommer stanna där för hans del. Det är mycket viktiga delar, rent utredningsmässigt, som vi absolut kommer att komma till mer framöver. Men det är även här vi förstår att när Olof ändå ska träffa sin vän på stan, så planeras och genomförs en helt parallell aktivitet av Hans Holmér och Säpochefen PG Ness, som omfattar ett stort antal andra personer inom polis och Säpo. Och det är nu vi kommer till vad det var som var så hemligt, så det blev viktigare att städa bort än att lösa mordet och döma gärningsmännen. Vi börjar med konkreta uppgifter från mordkvällen och hittar ett mönster i hur Palmeutredningen hanterar situationen. Ni minns i ett tidigare avsnitt att en SVT-journalist var ute med poliser på stan, åkte förbi mordplatsen, och en av poliserna var framme och frågade vad som hänt. Han fick då reda på att det var ett knivslagsmål, men inte vem som var inblandad. Ni kommer säkert även ihåg polisen som arbetade på krimjouren under mordnatten och som inte fick tala om för andra att det var Olof Palme det handlade om. Den polisen, som över 30 år senare fortfarande inte förstår varför. Det här är mycket viktiga detaljer. Lägg därtill alla andra poliser som varit besvikna att de inte fick delta i jakten vår statsministermördare. Här har vi en mycket tydlig motivbild från Palmeutredningens sida. Det var bara de som var inblandade i aktiviteten innan skotten på mordkvällen som fick veta vad det handlade om. Andra skulle hållas utanför. Så det som är mycket anmärkningsvärt, dagarna efter mordet, är vilken hjälp som Palmeutredningen använde sig av. Hjälpen kommer alltså inte från erfarna svenska mordutredare. Analyserna av de beslagtagna kläderna paret hade på sig eller kulorna som hittades kommer inte från Svenska kriminaltekniska laboratoriet, SKL. Allt hanteras med hjälp av tyska, Wiesbaden. Än mer anmärkningsvärt är att 2 tyskar från Wiesbaden kom med en signalementsmaskin redan den 5 mars, trots att en likadan maskin fanns i Norge sedan 1980. Redan här ser vi ett fortsatt mönster av att duktiga svenska poliser och andra viktiga svenska resurser skulle hållas utanför mordutredningen, medan just Wiesbaden i Tyskland var inblandade i det mesta. Detta var förbryllande under lång tid, även för mig, tills jag läste en bok av en gammal Säpochef, Olof Frånstedt. Där han upplyste mig om att just Wiesbaden var ett av NATOs högkvarter i Europa. Då föll verkligen alla pusselbitarna på plats, vad gäller motivbilder för händelserna under mordkvällen. Olof Frånstedt skriver: Vår signalspaningsrotel, A3, bedrev signalpejling mot öststaternas sändningar till sina agenter och spioner i Västeuropa. Sändningarna spelades in, men det var kodade meddelanden och inte klarspråk som fångades upp. Därför behövde vi all hjälp vi kunde få att tolka meddelandena. Varje månad skickade vi de inspelade sändningarna med en speciell kurir till det brittiska centret för signalspaning, GCHQ, i Cheltenham utanför London. Av praktiska skäl skickade vi banden med FRAs kurir, eftersom FRA också hade regelbundna leveranser av topphemligt material till både NATOs högkvarter i västtyska Wiesbaden och till GCHQ i Storbritannien. Så nu börjar det bli intressant. Något planerat som pågick på mordkvällen och som senare städades bort med hjälp av resurser från NATOs högkvarter i Wiesbaden. Vi fortsätter att gräva i kontakterna mellan Olof Palme själv och Sverige och NATO via Olof Frånstedts information. Men samtidigt tog det som kom att bli Palmes huvudspår i livet fart, politiken. Palme värvades som sekreterare åt statsminister Tage Erlander. Det var början på en karriär som sedan gick spikrakt uppåt, ända tills han själv blev statsminister. Palme kom därför att ganska snart lämna försvarsstaben. Men innan dess deltog han i utredningsarbetet för organiserandet av Stay Behind, en motståndsrörelse som skulle fungera i händelse av att Sverige blev ockuperat.
Stay Behind var en strikt hemlig organisation som skulle fungera som en svensk motståndsrörelse under en krigssituation där landet kom att helt eller delvis ockuperas av främmande makt. Erfarenheterna från andra europeiska länder under andra världskriget visade att de länder som ockuperats av Nazityskland var dåligt förberedda för hur motståndet skulle organiseras. Förre statsministern Tage Erlander hade tidigt engagerat sig i att bygga upp en sådan planläggning. Det var ett mycket klokt och framsynt beslut som Erlander tog. Också Olof Palme kom tidigt att engageras i detta. Erlander hade lagt ansvaret för arbetet med planeringen på den förre vd:n för försäkringsbolaget Thule, Alvar Lindenkrona. Han hade ett litet kansli för detta och bedrev i det tysta en kontaktverksamhet för att skapa en infrastruktur som skulle kunna fungera i ett krigsläge. Erlander hade med all säkerhet diskuterat frågan under ett mytomspunnet besök i USA 1952, där han träffade president Harry S. Truman. Den amerikanske CIA-chefen William Colby var under det kalla kriget starkt engagerad i organiserandet av motståndsrörelser i Europa och gjorde också många resor till Europa för att uppmuntra och stödja det arbetet i olika länder. Carl Persson ingick i nätverket Stay Behind och han hade också ett långt enskilt samtal med Colby när han och jag besökte CIA under vår gemensamma USA-resa. Nu börjar verkligen alla pusselbitar falla på plats. Sverige hade alltså ett hemligt avtal med NATO, trots att Sverige utåt skulle verka neutralt och närma sig Sovjetunionen i många av de förhandlingar som pågick, som även skulle fördjupas med ett kommande statsbesök. Stay Behind var den rörelse som skulle verka som en hemlig motståndsrörelse om Sverige ockuperades av en främmande makt, som självklart, med ett hemligt avtal mellan Sverige och NATO, handlade om att det i så fall var Sovjetunionen som skulle invaderat Sverige. Här kanske redan valet av en viss kategori poliser som är inblandade i den hemliga aktiviteten på mordkvällen kanske kan börja sjunka in. Carl Persson, som tiden innan mordet var rikspolischef mellan 1965 och 1978, ingick alltså i Stay Behind-organisationen. Vilket var precis vad som var fallet i många andra länder som Stay Behind verkade i, att det var knutet till inhemska säkerhetsorganisationer. Att utgå ifrån att länspolismästare och tidigare Säpo-chef, Hans Holmér och chefen för kontraspionaget, PGNS, ingick i Stay Behind-nätverket, bör inte vara en vild gissning. Att Säpo-chefen Sven-Åke Hjälmroth, som befann sig i polisens ledningscentral under mordnatten, var delaktig, är nog inte heller en vild gissning. Så här har vi det hemliga, det mycket starka skälet, till att den hemliga övningen som planerades på mordkvällen i anslutning till att Olof hade avtalat ett kort planerat möte utanför Dekorima, faktiskt var en Stay Behind-övning. På grund av det hemliga avtalet med NATO, så var det denna övning och att Sverige samarbetade med NATO och USA, som absolut inte fick komma fram till allmänhetens kännedom, men framförallt att Sovjetunionen skulle förstå att Sverige redan valt sida i det kalla kriget och inte var så neutralt som det verkade. Därför var det den hemliga Stay Behind-övningen som behövde städas bort i första hand. Eventuellt jaga gärningsmän fick man göra senare. Ett bra och tydligt belägg för detta är just att poliskommissarie Dalsgård kör förbi vittnet Lars Jeppsson på David Bagares gata. Det var viktigare att städa bort den hemliga Stay Behind-övningen än att fånga en gärningsman. Det blev sedan tyvärr effekterna av det hela. Gärningsmannen och hjärnan bakom det välplanerade dådet kom alltså undan, bara på grund av den samtidiga hemliga övningen. Olofs vän från mötet vid reklampelaren, som absolut inte förstod vad han var inlurad i, fick även han städas bort. Hur skulle de annars förklarat alla vittnesuppgifter från kvällen, när väl gärningsmännen satt i domstolen och berättade hur välplanerad och begränsad deras insats faktiskt var? Nu kanske de kända citaten sakteligen börjar sjunka in. De som faktiskt beskriver vad som var tvunget att göras.
Det skulle skaka Sverige i dess grundvalar om sanningen om mordet på Olof Palme kom fram. Det svenska folket är inte moget att få reda på sanningen om mordet på Olof Palme. Det kanske är bäst för Sverige om mordet förblir olöst. Men det finns mer belägg i materialet för att det var Stay Behind-övningen som var det starka motivet för mörkläggningen. Det finns också vittnesuppgifter från den så kallade Skelleftehamnsmannen som 6 dagar efter mordet berättade om att en person nära mordplatsen pratat i walkie-talkie på tyska. Iakttagelsen skulle ha skett 23:23 då han kontrollerade sin klocka mycket. I nästa brev är han övertygad om att det var tyska och att han sa Das Auto 2 gånger. Har det möjligtvis något med Djurfälts privata bil på Sveavägen att göra? Denna person valde att vara anonym. Palmeutredningen och media var helt plötsligt mycket intresserade av att få tag i denna man. Officiellt för att han kunde bidra till utredningen, men som det mycket rimligare handlade om att få kontroll på ett anonymt vittne. Därför fortsatte utmaningarna när vittnet fortsatte skicka information anonymt med teckning på hur personen såg ut. Det borde kanske Palmeutredningen varit nöjda med ur ett utredningsperspektiv. Men det är uppenbart att fokus bara låg på att få tag i personen istället för att värdera och uppskatta informationen personen lämnade. Ta verkligen med er denna kritiska reflektion framöver. Det är mycket rimligare att denna tysktalande personen, det anonyma vittnet rapporterade om, skulle vara en tysk representant från NATO som var på plats för att övervaka Stay Behind-övningen. Det här det blir mycket rimligt att anta att det påverkade aktiviteterna för hur mörkläggningen skedde redan under mordnatten, då det fanns hemlighetskrävande personer vid mordplatsen redan vid tiden för mordet. Wiesbaden var alltså Palmeutredningens partner in crime när det gäller bortstädningen av Stay Behind-övningen. När det sedan även finns annan information om att just ryssroteln och chefen för den, Tore Forsberg, är en av dem som ordnat en övning just denna kväll och blir likblek i samband med att han får reda på att Olof Palme är skjuten, stärker det förstås alla samband med Stay Behind-övningen och att även han verkligen inte väntade sig detta. Han åkte ju helt enkelt hem efter att han fick reda på det. Ger inte de ännu mer belägg för att hela övningen blev avbruten och överspelad? Det är väl fullkomligt rimligt att just ryssroteln får uppdraget att hålla i en övning som handlade om att Sovjetunionen skulle ha invaderat Sverige, eller? Även kopplingen till Barbro-gruppen som finns dokumenterad och dokumentet hur Ros S och andra agenter fick skriva redogörelser för vad de gjorde denna kväll innebär att det fanns flera olika delar som samverkade och arbetade mot varandra i själva övningen. Även Olof Frånstedt gör kopplingen till Barbro, som han tidigare träffat, och att det förekom walkie-talkie på mordnatten runt Olof Palme. Ledtrådarna finns överallt. Självklart bidrar även informationen om att en av de sista personerna som pratade med Olof Palme på morddagen var just Sven Aspling, som var med och byggde upp Stay Behind-organisationen i Sverige. Det bör väl rimligen då handla om en sista avstämning inför kvällens alla aktiviteter. Som E-folket skriver, Sven Aspling, ser jag mannen Kolbys främsta kontakt vid uppbygget av Stay Behind i Sverige, 1951-53. Aspling var den sista personen som Olof Palme talade med på telefon den 28 februari 1986. Allt det här förklarar såklart Lisbeths agerande vid den märkliga händelsen med Olof utanför biografen, när hon var lugnande mot vittnet som ville ingripa och som sedan blev hotad av åklagaren. Denna händelse var såklart en del av Stay Behind-övningen denna kväll. Det förklarar även varför Lisbeth uppgav för sköterskan att det var Olof som ville gå förbi Dekorima och att klädesbutiken Sari är en efterkonstruktion. Det förklarar även Lisbeths ovilja att lämna uppgifter till poliskommissarie Gösta Söderström, som var först på plats. Det förklarar samtidigt varför Lisbeth puttar bort vittnet Anna Hage, som bara försöker rädda livet på Olof, att Lisbeth utgick ifrån att riktig hjälp snart var där.
Det förklarar Lisbeth springande ut i trafiken för att påkalla uppmärksamhet och hjälp från alla poliser och Säpo-personer som hon visste fanns i området, men som helt lämnade henne i sticket. Det förklarar varför Lisbeth på sjukhuset vägrade förhöras av poliskommissarien Rimborn och krimjouren, men istället pratade med Säpo och personer från partiet. Det förklarar även varför Lisbeth var så motsträvig till att lösa fallet under alla år. Det var helt enkelt redan löst. Lisbeth blev alltså kraftfullt övertygad, tvingad till att medverka till utpekandet av en annan syndabock, Christer Pettersson, några år senare, för att kunna avsluta ärendet, inte klara upp mordet. Det tragiska med hela händelseförloppet och utredningen under alla år är att när det väl blev känt att den hemliga Stay Behind-organisationen fanns, som var runt 1990, så hade redan svenska myndigheter gjort så många rättsövergrepp att det aldrig fanns en möjlighet att förklara varför man gjort som man gjort. Hade inte Christer Pettersson avsiktligt utpekats och blivit dömd, hade det kanske funnits en möjlighet att motivera eller rätta till tidigare utpekanden som misstag. Men i och med det blev det omöjligt. Här kanske många förstår varför Hans Holmér till slut lade allt fokus på PKK-spåret. Då slapp han peka ut en ensam syndabock för dådet och blev av med oönskade kurdiska händelser som de tidigare avrättningarna från svenska gator. Det här innebär tyvärr också att mordet redan under mordnatten försökte lösas officiellt genom att en syndabock skulle pekas ut. Något som sedan pågick fram till idag. Hade det inte varit för ett mycket starkt alibi så hade en oskyldig, galen österrikare fått skulden för mordet för nästan 37 år sedan. Men mycket mer om det får vi ta framöver. Så allt är tyvärr bara väldigt tragiskt och har varit så i snart 37 år. Men med vittnespsykologisk kunskap som grund och ett hängivet engagemang för att inte oskyldiga ska få skulden för mordet, så måste sanningen äntligen komma fram. Det går helt enkelt inte att leva med vetskapen när det finns så många andra som fortfarande delar det öppna såret som detta mord rev upp. Det var något som gick sönder i det svenska samhället den kvällen. Vi måste tillsammans lyfta fram vad det var för att reda ut och förstå, rannsaka oss själva och bygga på något bättre inför framtiden. Så att lägga ner denna tid på att faktiskt försöka lyfta fram sanningen bygger i grunden på den medmänskliga inställningen att du skulle gjort samma sak för mig och oss andra om du tagit reda på saker med den kunskapen du eventuellt har. Är det inte så vi bygger ett starkt, tillitsfullt och gemensamt samhälle? Finns det verkligen någon annan väg framåt? Är övertygad om att många behöver smälta allt det här. Så vi reder ut alla övergripande frågeställningar framöver. Men nu när ni förstår att det var två helt skilda händelser som pågick samtidigt vid mordplatsen, men att det var den hemliga Stay Behind-övningen som till varje pris behövde städas bort av säkerhetspolitiska skäl, så kan ni fundera på vem Olofsvän var, som paret mötte vid reklampelaren utanför Dekorima, och vilka som hade en mycket stark motivbild att mörda Olof Palme vid den här tiden. Ni minns väl vad Ingvar Carlsson sa. Läsa lite ur en bok som Ulf Adelsohn skrev, det är hans memoarer från tiden som partiledare. Han berättar att han någon dag efter mordet blev uppringd av Ingvar Carlsson som då hade efterträtt Palme och som var nybliven statsminister och partiordförande för Socialdemokraterna. Och Adelsohn skriver: Ingvar Carlsson sa också att när nu detta hade hänt hade det varit bättre om det varit en enstaka vettvilling. Men det verkar mycket väl planerat lång tid i förväg. Det är ett tecken på att det finns en grupp som inte drar sig för något för att skada det svenska samhället. Det är i så fall mycket allvarligt.